Tjena, jag är en morfar. Jag har just lämnat barnbarn här på dagis. Och jag ser hur dagisarna blir för större och större barngrupper. Hur det blir kärvare och kärvare. Och det blir ju inte bättre av att det dessutom ska plockas ut profit till någon lirare som sitter på Cayman och annan garvar. Alltså vård och omsorg måste vara fritt från det. Tycker jag är viktigt. Så tänk på det i höst när ni röstar. Gå med i gemensam välfärd.